Ja, tjena mors på er. För en stund sen så gjorde jag en recension och nu kommer jag berätta lite om födelsedagen, vad jag fick. Vi har ju fyllt 19 nu och då fick jag bland annat Jan Kuljers, jag struntar i att uttala namnet, men vägen till Jerusalem, det är ju Arn, ni ser väl inte för det är så mörkt, ja. Men det är ju Arn-berättelsen, den första. Och sen så fick, oj, så köpte vi den här väskan. Som kommer bli jättebra till folkhögskolan sen så jag kan ha en massa grejer i det. Och sen fick hantlar fick jag. Och en resa till Göteborg där vi ska gå på museum som ligger precis vid Liseberg. Så det blir jätteroligt. Fick jag av min stora syster. Och sen har vi fått solglasögon har jag fått. Och de är lite speciella kan man lugnt säga. Men de är jättebra. Ja, det var min födelsedags uppdatering. Då så. Ha det så bra så ses vi. Nu ska jag ut i vädret. Hej då!